Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Bakom startbilen har vi strax ekipagen och då har de 100 meter kvar. Snabb ut, fyra, Victor. Den har som är där framme, upp på utsidan kommer nummer 6, Bahia Blanca. Längre ut, 8, AS Abbe. Sen har vi 7, Return of Balls. Följdes in tur av 5, Reach for Divinity på gång i tredje, 10, Houdini GC. I andra spår följer 3, Dino Cream och 12, Love Your Choice. Det är läget här, galopp för 4, Victor Danoy. Nu kommer upp till 500 meter, halvvarvet på kilometertiden, 1:14. Diskorisera nummer 4, Victor Danoy, Kai Widell. Längst fram, 8, AS Abbe som leder ut på slutrundan, nummer 10, Houdini GC på utsidan. Då är de på gång ifrån kön. Vi har 3, Dino Cream som är först via tredje. Har med sig 12, Love Your Choice. Dessa två, kraftigt på gång här via tredje. När vi har 8, AS Abbe ut på bortre långsidan. 6, Bahia Blanca i rygg på ledaren först i andra spår. 10, Houdini JC. Vi har på gång här ute i tredje, nummer 3, Dino Cream. 12, Love Your Choice. 9, Ebba Running. 1000 meter, en 16,5. Med 8, AS Abbe som leder. Vi har 3, Dino Cream ute i tredje. Med det bakom nummer 12, Love Your Choice. Utvändigt om den nu, nummer 9, Ebba Running. Som är på gång här ute i fjärde. Kommer utgången av svängen 8. AS Abbe leder, det 10. Houdini JC, det 3. Dino Cream. Då kommer det också luckan för 12. Love Your Choice. Upploppet kvar. Det framme 10. Houdini JC. Tar upp jakten, det gör nummer 12. Love Your Choice. Som närmar sig här i slutskedet, men det är långt fram till ledande 10. Houdini JC. Ni ska få segraren här i lopp 11, V3-3. Här segrade nummer 10, Houdini JC och Oskar J. Andersson. Houdini JC är uppförd och ägs av Jan och Karina Gustafsson. Oskar J. Andersson tränar och körde till segern. Segertiden 15:03. Hederspris till segraren är segraren.
Ja, vi avslutar den här tävlingskvällen och Houdini JC som är en vinnare igen. Det var länge sedan, Oskar, och före din tid också för den delen, tror jag. Men äntligen, vad säger du? Ja, men verkligen. Det är väldigt skönt att vi får stå här nu. Han var verkligen på gång där i höstas. Det kändes som att vi precis skulle börja starta och han tränade väldigt, väldigt positivt för att göra debut för oss då. Men lyckades skada sig i hagen och vägen hit har blivit betydligt längre än vad vi hade hoppats på. Men nu är vi egentligen en vinnare och så hoppas jag att det är på rätt väg så att vi kan fortsätta på den inslagna vägen. Ja, vad tänker du om loppet och prestationen här idag? Ja, men han fick ju jobba lite grann. Det fick han göra. Vi tog ju tredje spår fram till dödens direkt där. Jag vill inte krångla och sätta mig för långt bak i kön. Jag hade väl förväntningar och förhoppningar om att han skulle kunna lösa det den vägen. Och det gjorde ni? Ja, verkligen. Stort grattis. Tack så jättemycket. Säger vi till Oskar J. Andersson. Jag gissar på att vi har ägare här, va? Får gärna komma fram lite och höra. För men lite som jag var inne på tillsammans med Oskar så kan jag tänka mig att det var en efterlängtad seger. Vad säger ni? Det har gått lite tungt ett tag. Men nu så. Han är på gång. Berätta lite. Känslan under loppet. Hur gick pulsen? Ja, den var jättehög. Jag törs ju inte titta. Jag blundar ju mest. Men jag hörde ju allting och det var helt fantastiskt. Han är så väl värd alltså. För han är, ja. Så det var du som fick se loppet själv då? Ja, precis. Och utifrån det här då, som sagt, för gick ju fint som treåring också. Men som sagt, lite otursförföljd och återigen en segrare. Om man blickar lite framåt, vad har ni för förhoppningar? Ja, jag tror han kan hävda sig lite i V75 faktiskt. Vi får hålla tummarna. Ja. Ja, du får säga det där micken också. Vad säger du? Jo, det är väl Oskar som vet vad han ska gå ut och så. För det är han som tränar. Stort lycka till framöver. Tack. Och stort grattis till segern. Ja, tackar. Välkommen om då. Det är Jan och Karina Gustafsson som äger. Det är Oskar J. Andersson som tränar och körde till seger. Här kommer de i segerdefilering med Houdini JC. For the champion, stand up for the champion, for the champion.